Välkommen tillbaka! Hoppas verkligen att de här videorna kan hjälpa dig. Berätta lite om dig själv. Jag är en flitig och organiserad person med över 3 års erfarenhet inom kundservice. Jag gillar att arbeta i team, har god kommunikationsförmåga och strävar alltid efter att utvecklas och lära mig nya saker. Vilka är dina styrkor? Mina styrkor är att jag håller tider, kan arbeta under press och är bra på att kommunicera med andra. Jag lär mig snabbt och tycker om utmaningar. Vad är dina svagheter? Ibland är jag lite för noggrann med mitt arbete, vilket kan ta extra tid. Men jag jobbar på att förbättra det genom att planera min tid bättre. Vad ser du dig själv om 5 år? Om 5 år ser jag mig själv i en ledande position i företaget, efter att ha utvecklat mina färdigheter och uppnått konkreta resultat. Varför vill du jobba hos oss? För att det är ett välkänt företag med en bra arbetsmiljö och goda möjligheter till utveckling. Jag känner att jag kan lära mig mycket och bidra till teamets framgång. Varför lämnade du ditt förra jobb? Eller varför vill du lämna det? Jag söker nya utmaningar och möjligheter att växa professionellt. Jag har lärt mig mycket på mitt nuvarande jobb, men det finns begränsade möjligheter att utvecklas. Vad inspirerar eller motiverar dig i arbetet? Det som motiverar mig mest är att lyckas med mina uppgifter och se positiva resultat. Att arbeta i ett samarbetsvilligt team ger mig också mycket energi. Hur skulle du beskriva dig själv med 3 ord? Organiserad, ansvarsfull, samarbetsvillig. Vem är din yrkesmässiga förebild och varför? Min förebild är min tidigare chef, eftersom han var en skicklig ledare som visste hur man motiverar sitt team på ett positivt och professionellt sätt. Vad har du för fritidsintressen? Tycker du att de påverkar dig som yrkesperson? Jag tycker om att läsa och träna på fritiden. Läsning utvecklar mitt tänkande och förbättrar mina språkkunskaper, och träning stärker min disciplin och tålamod, egenskaper jag också har nytta av i arbetet. Vad vet du om vårt företag? Jag vet att ert företag är en ledande aktör inom sitt område med en positiv arbetskultur och ett fokus på innovation och professionell utveckling. Jag har läst om era senaste projekt och blev imponerad av kvaliteten och noggrannheten i arbetet. Varför tycker du att vi ska anställa just dig för den här tjänsten? Jag har rätt kompetens och erfarenhet för den här tjänsten. Jag är engagerad, lär mig snabbt och är motiverad att utvecklas. Jag tror att jag kan bidra positivt till teamet och hjälpa till att nå företagets mål.
Har du varit med om en svår situation på jobbet? Hur hanterade du den? Ja, en gång hade vi en missnöjd kund. Jag lyssnade noga, bad om ursäkt på ett professionellt sätt och löste problemet snabbt. Kunden blev nöjd och tackade mig senare. Hur hanterar du stress eller press? Jag hanterar stress genom att planera mitt arbete och fokusera på lösningar. Jag försöker behålla lugnet och tar korta pauser för att ladda om vid behov. Hur planerar du din tid och prioriterar dina uppgifter? Jag använder en daglig att göra-lista och prioriterar uppgifter utifrån brådska och vikt. Jag ser till att följa upp regelbundet för att hålla mig på rätt spår. Vilka yrkesmässiga prestationer är du mest stolt över? Jag är stolt över att jag förbättrade kundservicen på mitt förra jobb, vilket ledde till en ökning av kundnöjdheten med 30% på 6 månader. Vilka tekniska färdigheter eller verktyg behärskar du som är relevanta för det här jobbet? Jag behärskar Microsoft Office, särskilt Excel och PowerPoint. Jag har också erfarenhet av projektverktyg som Trello och Asana samt grundläggande databaskunskaper. Har du någonsin lett ett team? Hur var den erfarenheten? Ja, jag ledde ett team på 5 personer i ett kvalitetsförbättringsprojekt. Det var en positiv erfarenhet där jag lärde mig att fördela uppgifter, motivera teamet och följa upp arbetet effektivt. Vad är den största utmaningen du stött på i ditt arbete? Hur tog du dig igenom den? En stor utmaning var att leverera ett stort projekt på kort tid. Vi lyckades genom att samarbeta väl, ha en tydlig plan och vara flexibla med arbetstiderna. Hur håller du dig uppdaterad inom ditt yrkesområde? Jag håller mig uppdaterad genom att läsa branschartiklar, gå kurser och delta i workshops. Jag lär mig också mycket genom att utbyta erfarenheter med kollegor. Berätta om ett projekt du arbetade med som en del av ett team. Jag deltog i ett projekt för att förbättra kundtjänsten. Vi var 5 personer i teamet och samarbetade för att samla in kundfeedback och utveckla lösningar. Vi lyckades minska svarstiden med 40%. Beskriv en situation där du behövde fatta ett svårt beslut. I ett projekt var vi tvungna att ta bort en del av arbetet för att spara tid och resurser. Jag diskuterade beslutet med teamet och vi hittade en bra lösning. Det hjälpte oss att leverera projektet i tid. Har du någonsin haft en konflikt med en chef eller kollega? Hur hanterade du det? Ja, jag hade en meningsskiljaktighet med en kollega om hur vi skulle utföra en uppgift. Vi pratade lugnt,
lyssnade på varandras synpunkter och kom fram till en kompromiss som fungerade för båda. Hur hanterar du kritik? Jag tar emot kritik på ett positivt sätt och ser det som en chans att utvecklas. Jag försöker alltid lära mig av den och förbättra mitt arbete. Berätta om en gång då du var tvungen att arbeta under stor press och med kort deadline. En gång behövde vi färdigställa en viktig rapport inom 24 timmar. Jag planerade min tid noggrant och bad om hjälp när det behövdes. Tack vare bra samarbete hann vi klart i tid. Har du någonsin misslyckats med att nå ett mål? Vad lärde du dig? Ja, jag misslyckades en gång med att få ett viktigt kontrakt. Jag lärde mig vikten av noggranna förberedelser och att förstå kundens behov innan jag presenterar något. Beskriv en situation där du behövde övertyga andra om din idé. Hur gjorde du? Jag föreslog att vi skulle införa ett nytt system för uppföljning av uppgifter. Jag visade exempel och statistik som stöd och gjorde en kort presentation. Teamet blev övertygat och vi började använda systemet med bra resultat. Hur hanterar du en negativ eller osamarbetsvillig kollega? Jag försöker prata med personen på ett vänligt sätt för att förstå orsaken till beteendet och uppmuntrar till samarbete. Om det inte hjälper, informerar jag chefen på ett professionellt sätt. Berätta om ett tillfälle då du snabbt behövde lära dig en ny färdighet. Jag behövde snabbt lära mig ett nytt program för att skapa rapporter. Jag tittade på instruktionsvideor och bad kollegor om tips. På 2 dagar kunde jag använda programmet effektivt. När tog du senast ett initiativ på jobbet? Vad blev resultatet? Nyligen tog jag initiativ till att skapa ett nytt schema för arbetsfördelning. Jag presenterade idén för teamet och vi implementerade det. Resultatet blev bättre produktivitet och mindre stress. När kan du börja arbeta? Jag kan börja så snart min uppsägningstid på 2 veckor är slut. Vad har du för löneförväntningar? Jag är öppen för att diskutera en lön som speglar tjänstens ansvar och branschstandard. Det viktigaste för mig är en bra arbetsmiljö och utvecklingsmöjligheter. Har du några frågor till oss? Ja, kan ni berätta mer om teamet jag kommer att arbeta med? Och vilka är företagets framtidsplaner? Är du beredd att flytta om det behövs? Ja, jag är beredd att flytta om det krävs för tjänsten. Jag ser det som en möjlighet till både professionell och personlig utveckling. Föredrar du att arbeta i team eller självständigt? Varför?
Jag trivs bäst i teamarbete eftersom det uppmuntrar till idéutbyte och ökar produktiviteten. Men jag kan också arbeta självständigt när det behövs. Hur mäter du din framgång i arbetet? Jag mäter min framgång genom att uppnå uppsatta mål, få positiv feedback från kollegor och chefer samt genom min egen utveckling. Vad letar du efter i en idealisk arbetsmiljö? Jag söker en stödjande arbetsmiljö som uppmuntrar öppen kommunikation, erbjuder lärande och utveckling och uppskattar engagemang. Har du några nuvarande åtaganden som kan påverka din tillgänglighet? Nej, jag har inga åtaganden som påverkar min tillgänglighet för arbetet. Har du några framtida planer för studier eller resor som kan påverka ditt arbete? För närvarande har jag inga planer på studier eller resor som kan påverka mitt arbete. Jag är engagerad i en långsiktig anställning. Vad har du för förväntningar på din karriärutveckling inom företaget? Jag hoppas på tydliga möjligheter till karriärutveckling, antingen genom befordran, kompetensutveckling eller större ansvar med tiden.